Tjena Marcus Nyman och välkomna till Golfvärldsmästerskapet med Toffe. Hej, hej, hej. Det här är sista finalen för Golfvärldsmästerskapet. Wow. Och vi ska kolla lite snabbt på scoren. Vi kan se här att det är ett poäng leder Toffe med. Ett poäng, alltså det är ingenting. Det är så satans tajt. Ja, det är så satans tajt alltså. Och om ni inte vet reglerna och inte kollat på någon annan tidigare video så borde ni verkligen göra det. Men om ni inte vet dem så kommer det lite snabbt här. Reglerna är simpla. Vi ska spela 13 av Toffes banor med tre olika bingohjul som ändrar spelet på olika sätt. Golfhjulet är ett hjul som ger globala ändringar till spelet så snurrar precis innan vi börjar spela. Detta gäller alla spelare. Stjärnchansen är ett hjul som snurrar efter matchen för de som har fått åtminstone en stjärna under spelets gång. Detta hjulet innehåller i majoritet positiva saker, men kan också gångra saker beroende på hur många stjärnor man har. Fuskhjulet är tredje och sista hjulet som ska snurras efter matchen för personer som ligger under med 20 poäng eller mer. Så ni kanske undrar hur man får stjärnor. Man får en stjärna ifall man träffar ett träd, man får en stjärna ifall man skjuter utanför världen, man får en stjärna ifall man studsar utanför banan och in igen, man får en stjärna för hole-in-one, man får fyra stjärnor om man sätter bollen i fel hål, och man får också fyra stjärnor för en strikeout. Och till sist så är de vanliga reglerna i spelet att man får använda alla tre klubbor, 12 slag per bana, ingen penalty för man klickar på R eller F, och V är inte tillåtet, vilket är knappen som gör att man kan flyga runt banan för att kolla. Och eftersom detta är ett världsmästerskap så kommer såklart alla poäng gå vidare till nästa match. Så ligger man efter en match så ligger man automatiskt efter i nästa. Och vi ska ta och rulla hjulet. Så ja. Startgrej. Vi kör igång. Ja, nu kör vi. Rulla hjulet. Okej. Åh, fy fan. Hoppa er på. Okej. Det där spelar en jävla roll kan jag säga för den här banan. För du vet exakt hur man använder hoppläget, va Toffe? Nej, inte alls, men jag vet hur banan ser ut. Okej, okay. Fan bra. Okej, okay. Ja, jag kör igång. Okej, Toffe, vad är meningen med den här banan? Nu så står vi längst ner i en quarry. Vi ska ta oss upp. Och hålen, för alltså, det finns ju hål överallt om vi tittar uppåt. Jag kollar uppifrån just nu. För det här är absolut sista vanan nu, så man får använda V. Men bara i början. Intressant. Ja, nej, precis. Bara nu, för att liksom, kolla hur det ser ut. Så det är massa nivåer, det är plattor överallt och det, hålen är överallt. Liksom. Du kan ta vilket hål du vill. Och det här är en fin funktion, för att när du har tagit ett hål så kommer det flyta upp en platta. Så för dig så kommer det bli helt plant där. Du kan inte åka ner i ett hål som det var i förra matchen. Ja, just det. Så i förra matchen så fanns det vissa hål som gick till andra hål ifall du hade redan tagit det hålet. Alltså det gick i ett rör så gick det vidare. Här kommer det bara försvinna, jag tänker. Kommer ta sig exakt, bort. Det blir stopp. Ja, det finns inga genvägar någonstans. Så nu, vi ska ta oss ifrån botten på korgen upp till ett hål. Let the games begin. Ja, okej. Okay. Då kör vi igång. Wow. Det är så svårt att se här nere på också. Det är riktigt svårt. Okay. Om man zoomar in max så kan du lättare att titta. Hole in one. Du satte en hole in one direkt. Jag tänker köra lite så här. Jag tänker ta lite svårare hål faktiskt. Okej. Långt nere, okej. Okay. Ja, fast det var inte så dåligt ändå. Två. Ja, två där. Du får ju också dubbla stjärnor nu också. Tänk på det. Det får jag, ja. Ja, jag får dubbla stjärnor. Jag måste sätta mycket hole in ones. Jag ska se om jag kan ta den där. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej! Jag drar en rackare här. Då kanske det är bra att vi tar... Okej, vart tror du? Ja, jag vet inte riktigt. Jag chansar just nu. Ja, okej, två. Två. Då ska vi se för dig. Du drar en rackare upp hela vägen, eller? Det är ganska högt. Jag fick tre på den. Ja, okej. Okay. Det kommer vara så svårt att veta vem det är som faktiskt får bra score. Ja, exakt. För att vi kommer ju aldrig veta ifall... Alltså, om du tar de svåraste först och jag tar de lättaste först så kommer du liksom... Vi kommer inte veta förrän i slutet vem som faktiskt ligger rätt där eller inte. Jävlar, vilken finalrunda det här blir. Nej, alltså. Det där var riktigt cast. Okej, här har vi ett bra exempel hur det försvinner när man har den tagit. Jag rullar ner! Nej! Nej, vad dåligt det går! Fan! Jag har dragit tre skott och jag är i botten nu. Jävla bra! Okej, då kanske det går lite dåligt som för mig. Okej, tre! En, två, tre.
Okej, okay. Så är vi topp fyra. Ja, jag kommer köra. Det blir fem. Fem. En, två, ja. Tre, fem. Okej, okay. Då ligger jag före. Nej. Med tre. Och du har inte en enda stjärna än heller. Du kanske inte ens får rulla stjärnhjulet om inte du tar någon här. Jag kör lite sån här då. Jag kör lite safe round. Hole in one. Hole in one. Ja, dubbelstjärna till mig. Fan. Då. Ja, just det. För du har hole in one och då är du dubbel. Jajamensan. Och anledningen till att du får det är ju för att du rullar fram det på stjärnhjulet förra gången. Ja. Jag slår iväg ett skott här. Du slår upp dit. Det kändes ju ganska bra, så jag slår också upp ett skott dit. Håller du på att härmas nu? Du? Ja, här har vi. Du kommer in på två. Ja. Och jag kommer in på två med. Två, inga stjärnor. Oh, okej, okay, nej. Fan, vänta. Jag måste tänka till lite här nu. Kommer du ihåg vad alla hålen är? Nej, jag gör ju inte det. Inte alls faktiskt. Men jag måste veta. Nej. Jag vill komma högt. Det där var inte bra. Jag visste inte hur det såg ut där uppe. Oh. Okej. Okay, okay. Jag är högt upp som fan nu. Två. Två. Jag fick två. Två. Okej, okay, jag kommer få tre på den här. Tror jag. Kom igen, kom igen, kom igen. Oh. En, två, tre. Okej. Okay. Oh. Ja, då ska vi ta den här där uppe tycker jag. Åh, oh, det här är den här jobbiga. Du tar alltid med den här jobbiga även fast du hatar den. Ja, det, ja, jag hatar den. Men det är ju meningen att alla andra ska spela. Vi kan också säga att de här banorna går att ladda ner på workshop. Ja, exakt. Alla vi har kört går att ladda ner. Och ni behöver bara kolla numret på serien för att det är 1-13 och de heter Toffe Backlin 1-13. Så supersimpelt. Det här är den sista banan så det kommer stå 13 i titeln, vilket betyder att det här är bana 13. Jag tänker. Så där. Jag fick Vad fick du? Tre. Du fick tre. En, två, tre. Det betyder att jag ligger före med tre poäng nu. Det är fortfarande ganska lika. Aj, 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 aj. Okej, hole in one. Yes. Oh, hole in one. Stjärna, dubbelstjärna. Ah, crap. Dubbelstjärna till dig. Dubbelstjärna. Så nu ska vi se. Jag måste upp dit någonstans nu. Det finns grejer uppe, men jag vet inte var. Okej, det ser ut så här. Gud, härligt. Jag kommer inte ihåg ifall det finns fler hål än vad som finns slag. Alltså, finns det 19 hål? Eller finns det 20 hål? Eller 30 hål? Jag vet inte fan. Jag kommer inte ihåg det heller. För att vi har ju kört de här banorna tidigare. Alltså, det är inte första gången vi kör dem. Det var bara väldigt länge sedan vi kör dem. Ja, väldigt länge sedan. Så, inte helt säker. Den förra är jag helt säker på att det var 19-20 någonstans hål. Men den här, jag vet inte. Min gissning hade varit att det var fler. Vad ska du göra där? Det finns ju inget hål där, frågar publiken då. Men i Toffes vy så finns det ett hål där. Ja, för att jag har redan tagit det hålet, men det har inte Toffe gjort. Men jag missar hålet. Där har vi det. Ah, fem strokes. Fem strokes. Okej. Okej, nu ska vi börja ta och plocka lite lätta här. Oh, hole in one. Hole in one? Japp. Ja, jag börjar om. Har du tagit grottan upp än? Jag vet att det finns en grotta här någonstans. Jajamän, det kanske till och med finns fler än en grotta. Finns det fler än en grotta? Jag tror det. Jag får ta liksom ta tillfället i akt och kolla runt medan du kör nu. Ja, du får scouta lite. Fyra. Fan, det här går inte bra nu. Nej, det går inte riktigt bra för dig, du. Nej, där uppe finns en. Jag tänker ta den där. Åh, vad bra. Åh, yes, hole in one. Nej, men du skojar. Du, ja du. Ska du bli någon jäkla champion här nu, eller? Två. Ja, 10 poäng för nu. Aha, hur fan är det här möjligt ens? Okej, okay, där ska vi se hur vi får den. Nej, jag kunde få den hole in one på den. Okej, okay, två. En, två. Rulla in, hole in one. Snälla. Nej, jag fick ett. Två. Okej, okay, två. Okej, okay, samma där. Hur många skottar är kvar? Vi har sex banor kvar. Sex hål kvar. Okej, okay, nu måste vi börja tänka. Nu ska vi ha en lätta här nu. Jag måste ens veta fan är jag någonstans. Där är en ställe man kan vara inne i.
men jag sköt för hårt. Du ska ta exakt samma ställe. Ja. Här finns en liten grotta, ser du. Nu är jag inne i en grotta. Nej, jag sköt för löst. Och nej, jag wasted ett slag helt i onödan. Shit, jag kan inte ens komma dit rätt. Jag måste typ göra så. Nej. 1, 2, 3. Vad fick du? 3? 4. 4. 4. Okej, 11 poäng. Nu är det inte mycket kvar alltså. Vilken ska jag ta? Där nere finns en. Hur fan kommer man in dit? Där finns en grotta som jag tror inte jag varit inne i. Okej, jag testar att gå hit. Okej, det var det. Du kör den alltså. Den grottan. Har du varit inne i den här grottan? Ja, det är nej, riktigt. Onödigt slag. Okej. Tre. Fan, jag kommer få 3 också. Jag måste ta ikapp nu. Det är ju så satans lite kvar. Ja, du. Åh, jag är så stressad. 4. Ja. Var det kvar? Ja, jag köper den här nu då. Kommer jag hole in one? Det finns en där. Jajamän, hole in one. Nej. Och då blir det dubbla stjärna. Dubbelstjärna. Jajamän. För mig finns det en jävel där uppe. Nej, den syns inte längre. Har du tagit den? Nej, jag vet inte. Nej, ingen syns längre. Den enda jag kan se den där uppe. Jag tänker ta safe här. Kör så här. Nej, det var inte safe. Den är ännu högre upp. Åh, crap. Alltså, är det så att det är 18 hål bara? Det kan det vara alltså. Jag kommer inte ihåg. För då är det ju en riktigt fair match. Nej. Åh, oh, crap. Jag vill inte förlora alla mina slag nu. Nu börjar det bli intressant. Nu, vänta, jag måste stå upp och kolla lite. Jag har 3 stycken där uppe. Så det finns en där och en där. Okej, okay. Innan jag hoppar det så måste jag scouta. 1, 2, 3, 4, 5. 7. Ja. Okej, okay. där finns en. Den tänker jag ta. 3 hål kvar. Åh, oh, hole in one på den längst. Va? Nej! Ja, oh, du. Vad du håller på, alltså. Nej, jag håller i one. Fan! Nej! Ja, oh, du måste bara ta ett manjärna. Ja, du. Och lite spaghetti och allt sånt här. Ja. Fan, nu ska jag lösa det här nu ta då. Ta ett piano. Ja, lägga rabarber på saker. Det där såg inte jättelöst. Nej. Jag är inte stolt över det här skottet, det kan jag inte påstå. Men det här kanske. Okej, det var snyggt faktiskt. Ja, 3. Okej. 2 banor kvar. 2 banor kvar. Där uppe igen. Den måste jag ta. Så jag bara chansar. Nej, inte i närheten. Jag går in i grottan nu. Nej, det gör jag inte alls. Nu hamnar jag här. Den du siktar på är jag på väg till nu. Nej! Ofrivilligt. Jojamensan. Fan. Och det blir en 3. Fan, det var nära 2 alltså. Okej, den måste jag skjuta också nu. Kom ja, nej. Ingen chans. 4, kanske 5 då. Kom igen, 4 nu. Högt upp. Den är bra. Va? Oj. Det här är game changing as hell alltså. Bom. Nej, du kunde göra så. Nej. Jag blev så glad en stund. Du var lagligt. Nej, fy fan. Nej. Där är mitt sista mål tror jag. Nu är det absolut sista målet. Då är det så att det är 18 hål. Man ska ta alla hål. Och jag satte den i hole. Nej, ofta inte hole one. Det var sådär. 2. 1, 2. Okej, och du är i det året. Ja, grotthålet. 2, 3. Men det är inte över än. För vi båda får stjärnor. Vilket betyder att vi båda ska ta och rulla stjärnhjulet. Och vad som helst. Vi har lika mycket stjärnor. Vi har lika mycket stjärnor. Vad som helst kan hända det jävla hjulet. Fan, finalrun alltså. Det är helt sinnes. Okej. Då ska vi ta och rulla hjulet. Den som har mest stjärnor ska rulla sist. Ja, du.
Ja. Hur ska vi lösa det här då? Ja, då får vi köra den som har mest eller minst poäng då. Jag antar att du får... Ja, du har ju mest poäng. Ja, så du får rulla först då. Ja, första rullen är min rull. Ja, så nu rullar Toppe. Vi får se vad du får. Kan det vara game changing? Nej, fuskhjul. Jag måste få fuskhjul. Oh. Fuskhjul? Nej. Det där är inte jättebra. Lägg till 6 poäng på Toppes score. Okej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då ligger jag 14 före. Det här är ju ett sinnes. Och då ska jag rulla hjulet. Om jag får mer poäng så kommer jag behöva rulla fuskhjulet. Nej, men lägg av nu alltså. Det kan inte vara så här. Okej, okay. Då ska vi se. Vänta, ta bort poäng. Ta bort. Nej! Jo! Ja! Nej! Då får jag ta bort 6 poäng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och då är den på 20. Då måste jag ta och rulla fast hjulet. Ja! Yes! Och det är helt sinnessjukt för fan. Ja! Upp med fuskhjulet nu! Upp med fuskhjulet! Okej. Okay. Här har vi fuskhjulet. Om det blir den som den är på just nu, då fan alltså. Åh jävlar. Okej. Är du redo? Ja, rulla. Okej, vi rullar. Åh, hela championshipet. Det här är ju helt sjukt. Okej. Nej. Nej. Eller jag menar, ja, jag vinner. Nej, det var så nära ju. Den är ju precis över. Ja, det är den fan, ja. Wow. Ja, du. Jag är varm nu. Jag är jättevarm nu. Men då har vi en vinnare. Ja, jag får väl grattis Marcus för att du är champion of the mastership, eller vad heter det? Världsmästerskapet. Golfvärldsmästerskapet. Åh, jävlar. Där jag blev fan stressad. Sjukt kul mästerskapen då får jag säga. Ja, fan. Det tog en jävla stund för oss att göra klart det, men nu jävlar är vi klara. Och jag vann med 20 poäng bara. 20 poäng. Fan, du vet om man hade switchat där. Jag hade ju fått stryk sin i helvete. Hade jag vunnit med 20 poäng? Ja, hade den gått ett steg högre upp och det skiftade poäng med den ledande vinnaren, då hade du vunnit instant. Och det finns ofta med. Varje blå är ju samma. Ja, exakt. Det är ju en av fyra. För att det är bara fyra olika alternativ på det här hjulet, fast repeatat 5 gånger. Så du vann inte för att du var duktig, vilket du faktiskt var. Men du vann inte för att du var duktig, utan bara för att du hade tur på fuskhjulet. Ja, exakt. Och så har vi fuskis där i mitten. Ja, fuskis, hashtag fuskis. Okej. Okay. Oh, jävlar. Tack så mycket till mig för att jag vann. Ja, varsågod då. Halleluja. Jag vinner med dina serier. Då är det så här värsta tur. Tack så himla mycket till Toppe som var med under hela de här 13 avsnitten. Ja, tack själv. Och tack så himla mycket till er som har kollat på detta. Glöm inte att tumma upp och prenumerera, så kanske vi gör liknande såna här grejer i framtiden. Jag tyckte det var skitkul. Jag programmerar gärna fler såna här jävla hjul och gör lite olika challenges och få ihop det på olika sätt. För att det var jävligt kul. Det här var faktiskt jävligt kul. Och ja, ha det så himla bra. Tack så mycket för att ni kollade. Hej då! Hej då!